Hej kära vänner, hej på er. Hej, hoppas ni har det bra, hoppas du har det bra. Jag tror att det är rätt stora saker på gång som håller på att hända. Jag tror det kommer någon form av eskalering av vad som händer nu i världen. Och jag tror det kommer ganska snart. Och jag skulle vilja berätta för er vad jag tror, när jag tror och varför jag tror att det skulle kunna hända. Vi kan väl säga som att lägga en bas så här, att den här globala ekonomin som vi hade, fractional reserve banking, världsekonomin, den dog 2008. Tvärdog. Alltså om vi jämför ekonomin med en patient, med en människa, så kan man säga att det är som att en människa är med i någon jättestor olycka och man åker in på sjukhuset och kliniskt sett så är människan död. Men man bestämmer sig för att sätta människan på respirator. Man bestämmer sig för att injicera och pumpa runt blodet och ge näring till kroppen. Så till ytan så kan det se ut som att patienten faktiskt fortfarande lever. Men den människan är stendöd. Det är de här, det är livsuppehållande systemen som håller människan, eller som håller, som får det att verka som att den här människan är vid liv. Och det är precis det som har hänt med våran världsekonomi. Man har injicerat in man har injicerat in pengar i systemet helt enkelt. I USA, i Europa, i hela världen. För att hålla det uppe. Man har injicerat in pengar in i börsen. Tänk bara till exempel så här. Vi har ju haft en lockdown och allt möjligt det senaste året. Men svenska börsen nådde ju toppnivåer nu inte så länge sedan. Alltså det säger sig självt. Alltså. Jag vet inte hur människor får ihop den här världsbilden. Och, ja, jag förstår verkligen inte det. Men alla som har tittat på det här och kan någonting om ekonomi vet att vi har ingen fri ekonomi längre. Vi har inga fria marknader längre. Allt, det är en död patient som hålls uppe med ett livsuppehållande system. Och vad vi vet så här historiskt sett, det finns många bra kanaler som har tagit upp detta och många har verkligen intresserat sig för det här temat. Det är att i samband med sådana här skiften, när ekonomierna kraschar på grund av det, det är vad man gör i den här världen. Man bygger upp till system som man exploaterar till max. Man skuldsätter det till max. Och sen så har det sitt bäst före datum. Det är liksom när det är över. Och sen så behöver man ju köra det systemet i botten och för att sen bygga upp ett nytt system. Och det är lite av den här frimurarsymboliken med Phoenixen som bränns upp. Och sen så kommer den ut i askan, kommer en ny Phoenix, en ny på nyfödelse. Det här babyloniska systemet liksom, det återföds igen. Man kraschar det medvetet, så drar man ner det och sen så bygger man upp ett nytt system. Och det är precis vid det här skedet vi är. Och kollar man historiskt sett när sådana här saker har hänt förut, så är det liksom, det är stora kaos, det är krig. Det är ett sånt där, en sån här omställning sker aldrig på ett lugnt och fridfullt sätt. Det finns inte. Och det är ingen konspirationsteori. Det är bara öppna historieböckerna. När man ser att man gör de här stora avtalen, ekonomiska avtalen. Det kommer alltid efter ett krig. Så gör man en ny deal så att säga, som man sen bygger världsekonomin på. Och det är där vi är nu. Det är liksom ingen snack om saken. Det här sker ett stort skifte just nu. Och alla pratar om det. World Economic Forum, FN. Alla pratar. De döljer inte vad det är för system de är ute efter att skapa. De kallar ju det för The Great Reset. Och tänk bara vilken sammanträffande. Att vi får en pandemi. Precis när vi ska ha en sån här Great Reset. Det var väl liksom otroligt lämpligt. Och det säger de till och med själva. Om man lyssnar på Klaus Schwab, om man lyssnar på Prince Charles och många av de här nyckelfigurerna. De säger själva vilken fantastisk möjlighet, säger de, att vi har den här Great Reset nu och att vi kan ställa om allting. A golden opportunity to seize something good from this crisis. Its unprecedented shockwaves may well make people more receptive to big visions of change. Therefore, we have a unique but rapidly shrinking window of opportunity to learn lessons and reset ourselves on a more sustainable path.
It is an opportunity we have never had before and may never have again. So we must use all the levers we have at our disposal, knowing that each and every one of us has a vital role to play. Så det är där vi är. Och backar vi nu så jag vill bara zooma ut så att alla får den här bilden av att vad det är egentligen som händer. Att det med pandemin, det är bara en liten del av det egentligen. För att förstå hela situationen. Men om vi backar då bandet i ett år. Och ni som kollade på min kanal i november, oktober, november, december förra året. Kommer ni ihåg att vi var inne på den här sajten, övningsportalen. Där svenska myndigheter lägger ut vad de håller på att öva för något. Inte så mycket detaljer, men i grovt sett så ser man en rubrik. Elövningar till exempel. Och man ser vilka myndigheter som är med och övar och sådär. Och det är ju lite otroligt att den sajten var öppen för allmänheten. Och den är fortfarande öppen för allmänheten. Och det intressanta var när jag och många andra var där inne och kollade. Så såg vi då på hösten elövningar. Elavbrott övades. Jag vet inte om det var en månad ungefär. Så övar man ju elavbrott. Och precis i samband med det så hade vi ju stora elavbrott runt om i Sverige. 20 000 utan ström, 10 000, 2 000, 3 000. Massa med strömavbrott i hela landet. Och ingenstans gick man ut och sa att nu är vi och övar faktiskt elavbrott. Utan man sa att det var riktiga problem som skedde. Man informerade aldrig allmänheten om detta. Och de finns ju beskrivna här då i det här dokumentet, gråzonsproblematik, vad det är för något, vad det innefattar. Och om vi kollar då vad som har hänt, det var därför jag gjorde den här videon. Om vi kollar vad som har hänt bara nu då, senaste dygnet. Strömavbrott Stockholm, 18 000 drabbade. Så vi har haft rätt stora strömavbrott faktiskt i Stockholm där Södra länken har stängts ner flera gånger. Men om vi ser då, det är inte bara i Stockholm. Så här vi går har vi Kungsbacka, Hindås, strömavbrott, jag vet att det har varit på andra ställen i Halland. Ja, som sagt, det har varit ovanligt många strömavbrott. Så om vi kollar där på den här artikeln, jag föreslår att ni går in och kollar på den också. Där går de i vanlig anda ut med rekommendationer. Om man ska vara hemma vid strömavbrott. Och som ni vet så har MSB gått ut och tryckt ut lappar till hela Sverige. Sen hade vi ju gråzonsproblematiken som man övade efter det. Och kommer ni ihåg det som hände i Malmö med den här plastdockan. När man sa att det var någon som blev skjuten. Men det var på det som man såg på klippet var en plastdocka. Och så hade man ju de här 150 explosionerna i loppet av några månader. Hittills i år har det skett på det här, de här explosionerna. De är unika, de är oförklarliga. Det har inte hänt innan. Så inom loppet om en månad, inom några veckor så har vi liksom helt unika saker som händer i vårt land. 123 sprängdåd. Och de bara råkar matcha helt och hållet med det här händelseförloppet som står beskrivet. Helt sjuka liksom händelser. Och så såg man, oj, Sverige övar gråzonsproblematik. Oj, Sverige övar just att det ska ske någon ökad gängkriminalitet som kräver att poliserna och myndigheterna får mer liksom, ja, auktoritet och makt och lagstöd, så att säga. Så där hade vi de övningarna som trappades upp. Och sen så såg vi då att i början av 1 januari 2020 så skulle ju den största övningen i modern tid sättas igång. Det kallas för totalförsvarsövning. Men det stod inte mer i detalj vad det skulle handla om. Men man visste att nu är någonting stort på gång alltså. Alltså när ni kollade på de här klippen, när jag sa det och många andra. Nu är det någonting stort på gång. Nu eskalerar man de här övningarna. Och någonting kommer ju börja ske här nu i början av 2020. Och i samband med detta så gjorde ju Lennart Martikainen en video. Där massa människor hörde av sig till honom och från sjukhusen och även militären och sa: nu är det katastrofläge.
Nu går sjukhusen upp i stabsläge. Nu går de upp i... Nu är någonting... Nu, någonting kommer hända. Alltså snart. Tjena, Lennart Mattikainen här. Jag har fått massor med information här helt plötsligt från flera olika källor. Och sen så har jag kontaktat andra insiders på olika myndigheter. Och det verkar stämma. Sveriges sjukhus har fått order från regeringen att för en kommande stabsläge. Och det är ju först när det blir krig eller större katastrofer eller terrordåd. Jag hatar konspirationsteorier, men nu har jag pratat med tunga kontakter på alla orter. Och oberoende av varandra så har de fått samma information, inklusive en officerare mitt i smeten. Och det finns oro där. Har inte fått tystnadsplikt, för att personalen har fått kännedom om det här också. Men jag vill att du vaknar till nu. Varför sätter man in stabsläge på alla sjukhus? Vi hade den här operation Havsörn som faktiskt många har varit ute och undrat över. Just nu pågår det 2 dagar militärövning i Stockholm. Och mycket riktigt, bara 4-5 veckor senare så skedde utbrottet i Wuhan. Så tänk bara på det. 5-6 veckor innan utbrottet i Wuhan så gav regeringen, beordrade våra sjukhus upp i stabsläge. Så då visste man, okej, någonting stort är på gång. Och som ni, jag kommer lägga upp här så ni ser de här sakerna. Och vad har vi nu då? Nu har vi haft den här totalförsvarsövningen hela 2020. Och ni som förstår detta, hur det går till när man gör sån här stora scams, bedrägerier som man håller på med just nu, som man kallar för den här pandemin. Då engagerar man stora delar. Man mobiliserar de här psyop-resurserna. Och militären blir en del, de vet inte kanske om vad de gör, men de hamnar under det här paraplyt så att säga. Men nu så ser vi då, från 1 januari nu, så ser vi att vi går in i en fördjupningsfas. Och det är för mig, det är en av anledningarna varför jag gör den här videon. För nu går vi in i en fördjupningsfas från 1 januari. Och tänk då vad man har övat på förra året. Ja, just det, jag nämnde ju inte att man övade ju när bankidet var nere. Man övade när kortterminaler var nere. Betalningssystemet var nere. Det var också en del av den här gråzonsproblematiken. Så nu har man övat in det här. Och vad, gissningsvis, alltså, nu vill inte jag sätta grejer i ert huvud, men alltså, man kan ju sätta ihop 1+1. Vad som behöver ske för att det ska ske en stor omställning. Så vad man har gjort nu egentligen. Man skapar ju den perfekta stormen. Man skapar ju kaos inom liksom alla läger. Och kolla USA nu med det här politiska läget. Där man, som också var inövat som en del av den där övningen, om ni kollar på de klippen jag gjorde tidigare. Det var en övning som man har simulerat av att man vet inte vem som vinner. Och så blir det liksom en domstolstvist och så kommer den ena, kan man säga att den ena vann. Och sen för den att den andra vann. Så man skapar den perfekta stormen. Man skapar kaos på alla plan. Och det finns så mycket som tyder på att de vill släcka ner strömmen. Det låter väldigt märkligt, men det är inte så märkligt egentligen när man tänker efter. Det är att man har skapat den här krisen och allt det här kulminerar med att man skapar en blackout. Man drar ner strömmen. Och de till och med refererar till det, många av de här dagens politiker. När de börjar prata nu det sistone så pratar alla att vi går in i en mörk vinter. A dark winter. Och jag vill visa er ett par exempel på det. Ikväll vill jag säga några ord som jag vill att ni bär med er när vi nu går in i vintermörkret. I vintermörkret. I vintermörkret. I vintermörkret. Action. To fight this pandemic. We're still facing a very dark winter.
There are now nearly 10 million COVID cases. Braced for a dark winter as new measures are deployed to stem a surge of coronavirus. It's feared new cases will near 50,000 challenges of seasonal influenza. Without better planning, 2020 could be the darkest winter in modern history. So we, you know, we'll have to prepare for the next one. That, you know, I'd say is will get attention this time. Mm-hmm. This time. Mm-hmm. This time. Mm-hmm. Och ni, de flesta av er vet också att man brukar förprogrammera folk också genom att lägga ut saker ting i musikvideos, i filmer. Och när jag sökte till exempel på en dark winter så poppar det här klippet upp. Och ja, kika på det, se vad ni säger. In 2001, a real-world exercise tested the emergency response to a bioterror attack on the continental United States. The operation was called Dark Winter. Within just a few days, the simulation spiraled out of control. The operation predicted a rapid breakdown in essential institutions, civil disorder, and massive civilian casualties. Dark Winter has revealed how vulnerable we've become. Our lifestyle, our security, our safety, depends on a delicate and unstable economy. We've created a system so complicated that we no longer understand how to control it. Oil, power, shipping, transport. We live in a complex world. And the more complex it gets, the more fragile it becomes. The system is built on a global supply chain that gets things where they're needed, just in time. We've created a house of cards. Remove just one, and everything falls apart. And what's fueling the system? Money. Americans can spend $90 billion in a single day of shopping. Last year, 200 million people swarmed their local stores on November 23rd. We call that day Black Friday. Did you know that a flu virus can survive on the surface of a banknote for up to 17 days? One day, there will be a pandemic. It could begin during the crush of Black Friday sales. A pathogen will jump from tainted banknotes to human skin, onto food, toys, children, and loved ones. By the time patient zero feels the first sore throat, millions of people will already be infected. From this point, the breakdown will happen fast. Day one, hospitals will reach capacity. Panic will strike. Day two, quarantine zones will be established. Resources will be rationed. Transport will go into lockdown. Day three, international trade will stop. The oil will dry up. The stock market will collapse. Day four, the power will fail. The shelves will be empty. The taps will run dry. And once hunger and despair take hold, people will do anything for survival. By day five, everyone will be a potential threat. In 2007, a new presidential directive was signed quietly into law. This maps out the government's response to a crisis, a plan to cope with a real dark winter. It is known as Directive 51. There are rumors of shadow agencies, sleeper cells, covert agents, but nothing can be confirmed. Our complex world is primed for breakdown. And once the chaos strikes, there won't be resources to save us all. The only question left is, what will it take to save what remains? Märker ni där i slutet att man avslutar med en corona? Ja, vad ska man säga liksom? Jag vill visa er ett exempel till. Jag har ju faktiskt haft med den här musikvideon i flera andra gånger när jag har pratat om detta. Och det är den här videon som heter Supplies med Justin Timberlake. Som också egentligen bara, de egentligen bara berättar till oss vad som håller på och sker. Jag vill visa er ett par klipp där också. Så här sitter ju Justin hypnotiserad framför tv-skärmen. Och på tv-skärmen så ser ni I Can't Breathe. Ni ser Me Too.
Ni ser olika slags videoklipp som spelar som handlar om vapen och vapenlagar. Och Trump ser man också. Och det, ja, det är den där cirkusen som de presenterar som verkligheten. Så där sitter Justin och blir hypnotiserad av alla de här skärmarna. Och alla de så kallade politiska rörelserna och alla de här dramerna som vi människor tror är riktiga saker, riktiga rörelser, gräsrotsrörelser, men som i själva verket är från början till slut skapade propaganda aktioner, eller vad man ska kalla det, helt och hållet, som inte har något annat syfte än att göra precis det gör med Justin Timberlake, att ha den nedsövande, hypnotiserande effekten på de som är åskådare. Och själva musikvideon heter ju Supplies, och de sjunger ju, och de sjunger och säger I got supplies. Vi har förnödenheter, men typ, det har inte ni. Typ, det är det låten handlar om. Och här ser man den här tjejen som springer in och sätter eld på den här pyramiden. Den här maktbygget, strukturen, och sätter eld på pengarna egentligen, US-dollarn. Och här ser man vad folk står och dyrkar. Liksom. De dyrkade innan, dyrkade pengarna, dyrkade liksom sina social status. Och även när det brinner hela bygget och när pengarna brinner, så fortsätter folk att dyrka den här världen. Det är väldigt, väldigt, väldigt symboliskt allting. Precis en perfekt beskrivning av den här verkligheten. Och här har vi en av slutscenerna då. När man ser de här människorna som hänger upphängda med det här ljuset runt deras ögon. Och tänker det är precis människor idag. Vi är helt inne i de här skärmarna. Våra fötter är inte på jorden. Vi ser inte vad som egentligen händer framför oss. Vad som händer i våra liv. Vad som händer i människorna omkring oss. Vad som händer i samhället. Utan vi är helt inne i det här. Så här liksom. Ingen perspektiv överhuvudtaget, så nära. Och ni ser vad de gör, vad Justin och den här tjejen gör där. De tar, så rycker de bort där, och så faller människor steg liksom till golvet direkt. Och det är precis vad den här chockeffekten som det här kommer ha, det som vi ser nu. Det är precis vad det kommer ha när man pull the plug, så att säga. Så boom, kommer människorna falla. Från den här transen, från att ha varit i La La Land, uppe svävande, borta från verkligheten, så kommer man falla till den hårda verkligheten. Vad ska man säga? De berättar precis allting till oss. Och ser ni där, ju mer vi har svävat ut i den här fåfängan, i de här knasigheterna och in i politiska idéer och i feminism, i vänster, åt höger, mot, för, du vet. Ju mer vi har svävat iväg, desto högre blir fallet. Ju mer vi har svävat iväg i våran egna egoism, i den här hedonismen, njuta av livet och bara, ju mer vi har svävat iväg, ser ni vad som kommer ske nu när man rycker bort där, desto högre blir fallet. Jag uppmanar er som jag alltid brukar göra i slutet av mina videos. Vi kan inte ta bort de här ögonbindlarna själva. Vi kan inte landa på jorden själva. Det går inte. Vi kan inte göra någonting av det. Direkt. Men indirekt så kan vi göra det. Indirekt så kan vi göra det genom att vi ödmjukar oss. Att vi faktiskt stannar upp nu och ber till Gud. Och ber att han visar oss sanningen. Sanningen om oss själva. Så att vi kan få landa. Det är den bästa förutsättningen du kan ha i en tid som är fylld med problem. Det är att dina fötter är på jorden. Det är den bästa förutsättningen du kan ha. Och i andra hand skulle jag vilja säga. Så kan vi tala om de här andra förberedelserna. Att se till att man kan ha värme, mat, vatten. Och se om våra nära och kära, hur deras situationer är. Men först i andra hand. För de som inte liksom
vilar på klippan, då kommer man drivas av fruktan, av rädsla kommer man drivas. Och det spelar egentligen ingen roll hur mycket du lyckas och tror att, vi tror att vi kan säkra oss själva. Om vi har mycket pengar eller guld eller vapen eller mat eller vad som helst. Du kommer inte trygga dig själv. Det går inte. Om du har Gud emot dig så kommer du aldrig finna trygghet. Och tro mig, i sådana här situationer, vi kommer behöva ha Gud på vår sida. För Gud är kärlek. Och han är fullkomlig kärlek. Och fullkomlig kärlek driver ut all rädsla. Det finns ingen plats och utrymme för rädsla då. Då kommer man ha sina fötter på jorden. Man kommer vara fylld. Och man kommer veta vad man behöver göra i dessa tider. Och ni som känner att det börjar hända någonting inom er. Ni som känner att det är någon som står där och knackar. Att Jesus står här vid ditt hjärta och knackar. Så hör av er. Jag lämnar min mailadress. Mer än gärna så pratar jag med er och ber med er. Så att ni kommer till rätta. Har det gått så länge, vänner. Ta hand om er.